Hejsan, jag heter Åsa Kronqvist och jag är IT-pedagog på Högskolan Kristianstad. Jag ska visa hur du kan använda en blogg i din kurs för att publicera texter och dokument till studenterna och för att göra det möjligt för studenterna att diskutera det du publicerat. Jag kommer att använda mig av bloggtjänsten wordpress.com, den svenska delen av den, för den är helt gratis och tillgänglig för alla och oerhört lätt att komma igång med. Och jag tänker inte visa alla möjligheter som finns på wordpress.com, utan det kommer att handla just om hur man skapar en blogg, hur enkelt det är att publicera på bloggen, hur du ställer in bloggen för att den ska fungera bra för diskussioner, samt hur du lägger till medförfattare om ni är flera lärare i kursen. Så häng med så kör vi igång. Wordpress.com har alltså en svensk sida som du hittar på sv.wordpress.com. Och har du aldrig bloggat förut så klickar du på anmäl dig nu. Då kommer du till ett formulär där du samtidigt anmäler dig som användare och börjar skapa din blogg. I den här översta rutan så fyller du i vad du vill ha för adress till bloggen. Och i övriga fält så fyller du i vad du vill ha för användarnamn och lösenord och anger din e-postadress. Men jag är redan bloggare på wordpress.com, så jag tar och går tillbaka till första sidan. Och så tar jag och loggar in. Och när jag nu har loggat in så väljer jag att registrera en till blogg. Det är nämligen så att som användare på wordpress.com så kan du ha många bloggar. Du kan alltså lägga upp en för varje kurs. Och så kanske en för semesterresan och en för julafton och en för ditt matintresse och en för heminredning och allt annat som man brukar blogga om. Men nu ska jag göra en kursblogg så jag klickar på registrera en till blogg. Och nu kommer jag till ett formulär som nästan liknar det som jag visade i början, fast det här är helt inriktat bara på att skapa en blogg. Och först så måste jag bestämma vad jag vill ha för adress till bloggen. Och då gäller det att komma på en adress som ingen annan har kommit på, för de här adresserna ska vara unika. Jag tar och provar med kurskoden. Och nu hade jag lite otur, för min kurs heter AB1234 och den adressen är redan upptagen. Men jag tar och provar och lägger till terminen också, H10. Och nu hade jag tur, för AB1234H10, den är ledig. Jag får en liten grön bock här som talar om att jag kan välja den adressen. Jag får också ett erbjudande om att köpa adressen ab1234h10.com för $17, men det tar jag och struntar i. Utan jag fortsätter ner, längre ner på sidan och så kan jag skriva en titel för bloggen. Längst ner på sidan är det dags att göra en ganska viktig inställning för hur öppen bloggen ska vara. Det här går att ändra i efterhand, så skulle du ångra dig efteråt så går det att göra något åt. Men det kan vara praktiskt att få det rätt från början. Public är det som jag brukar välja. Då går det att hitta min blogg om man söker på någonting som jag har skrivit om. Och jag kan få besökare som är intresserade av ämnet jag skriver om. Men om du vill ha det här som en blogg för dig och dina studenter enbart, så föreslår jag att du bockar i Block Search Engines. Då behöver man känna till direktadressen till bloggen för att hitta till den. Och den adressen får du ju då tala om för studenterna. Det sista alternativet, private, rekommenderar jag inte, för att då behöver studenterna registrera sig på WordPress för att kunna se bloggen. Och det blir ganska mäckigt för er alla. Så jag är nöjd nu och klickar på skapa blogg. Och efter en liten stund får jag alltså bekräftelse på att det är klart. Och det här är den adress som jag ska ge till mina studenter så att de hittar till bloggen. Och när jag nu ska komma igång och jobba med den så klickar jag på Visit your dashboard. Eller gå till panelen ifall jag lyckas få det här på svenska. Jag tycker jag brukar få det lite grann på svenska och lite grann på engelska. Dashboard eller panelen är stället som jag hanterar min blogg ifrån. Och här till höger så hittar jag något som heter snabbpress. Här kan jag direkt skriva ett nytt inlägg i bloggen. Jag fyller i en titel och ett innehåll. Och om jag vill så kan jag också lägga till en bild genom att klicka på den här lilla ploppen där det står lägg till en bild. Och så får jag leta upp en bild på min dator. Du kan se här uppe vilka typer av filer som fungerar att ladda upp.
Men en annan sak som är viktig att tänka på, det är filnamnen. När du laddar upp en fil till internet så ska du se till att aldrig ha å, ä, ö eller mellanslag eller konstiga tecken av något annat slag i filnamnet. För då kan det krångla sig. Så ta och döp dina filer med namn som bara innehåller A till Z och 0 till 9. Så kan du vara säker på att det ska funka. Nu ska jag hitta en bild så jag klickar på Välj filer. Och sen dubbelklickar jag på bilden jag vill ha. Och så laddas den upp. Och bildfiler kan WordPress krympa åt mig så att de blir i lagom storlek för sidan. Så när jag rullar ner på sidan här så kan jag välja vilken storlek jag vill ha. Medium tycker jag funkar bra och sen klickar jag på infoga i innehåll längst ner. Och när det är klart så är jag nöjd med mitt inlägg så jag klickar på publicera. Och efter en liten stund så står det post published och då klickar jag på view post så får jag äntligen se hur det ser ut på bloggen. Så här ser det ut och jag är jättenöjd. Nu vill jag göra ett inlägg till och då tar jag, i och med att jag fortfarande är inloggad, så klickar jag här uppe på mina bloggar. Och sen så tar jag och väljer kursblogg AB1234 panel. Och sen klickar jag här där det står inlägg till vänster. När jag klickar på inlägg så kan jag se alla inlägg som är gjorda i min blogg. Och här längst ner ligger en som heter Hej världen. Det är ett automatiskt skapat inlägg som alltid skapas när en ny blogg skapas. Och om jag inte vill ha det så kan jag klicka på papperskorg för att ta bort det. Om jag kommer på att jag vill ändra ett inlägg som jag redan har skrivit så för jag muspekaren över det och sen väljer jag redigera. Så kommer jag in så att jag kan ändra i texten. Men nu tar jag och klickar på nytt inlägg. Och då kommer jag till en lite större skrivruta än den som jag hade för snabbpost. Och där jag också har lite mer möjligheter med till exempel fetstil, kursivstil, punktlistor och citat och så vidare. Om jag nu vill lägga till ett dokument som studenterna ska ladda ner så klickar jag på Lägg till media-knappen. Och det funkar med Word och PowerPoint-dokument, men jag rekommenderar att du använder dig av PDF-dokument. För det brukar vara minst problem för studenterna att öppna PDF-er. Så jag tar och letar upp min PDF. Och när jag hittat mitt dokument så dubbelklickar jag på det. Det går också bra att ladda upp ljudfiler om du vill spela in en ljudhälsning till dina studenter. Laddar du upp en ljudfil så kommer den att visas i en spelare på sidan. Men vill du ladda upp videoklipp så funkar inte det på ett gratiskonto utan då behöver du köpa en videouppgradering. Och därför föreslår jag att du istället lägger dina videofiler på YouTube och sen så väljer att lägga in dem från adress. Men jag laddade alltså upp en PDF och den kommer att ligga som en nedladdningsbar fil. Så jag rullar ner på sidan och så skriver jag en länktext, det som man ska klicka på för att ladda hem PDF-filen. Och när jag skrivit en titel så klickar jag på infoga i innehåll. Och är jag nu nöjd så tar jag och klickar på publicera. Då var det dags att titta på hur det här ser ut för en student. När studenterna kommer in på sidan så använder de den adressen som vi såg tidigare och kan till exempel klicka på länken för att titta på det bifogade dokumentet. Jag tar och backar tillbaka här. Och om då studenten ska skriva en kommentar så klickar man på den här länken Kommentera och kommer till ett formulär där man kan skriva en kommentar till bloggen. Man ska fylla i namn och e-postadress, men e-postadressen kommer inte att visas på sidan. Det finns ingen kontrollfunktion som testar så att det verkligen är en äkta adress man fyller i, men bara att man frågar efter folks e-postadress och namn gör ju att man visar att man vill att folk ska tala om vem de är. När studenten har skrivit så klickar hon på Skicka kommentar. Och då får studenten beskedet Din kommentar inväntar granskning. Och det innebär att den som äger bloggen, alltså läraren, måste godkänna den här kommentaren innan den visas på sidan. Det här är standardinställningen, men nu ska jag visa hur man ändrar på den för att få det lite mer enkelt och smidigt. Nu är jag tillbaka i bloggens redigeringsläge som lärare igen och jag väljer att gå till panelen.
Och i panelen så ser jag på olika vis att det har kommit en kommentar och att jag behöver göra någonting åt det. Det står här under diskussion så står det en väntande. Och här vid kommentarer så är det en ring med en etta. Och det betyder att det finns en kommentar att godkänna. Och jag kan till och med här under senaste kommentarer se den senaste kommentaren. Men jag tar och klickar på kommentarer. Och sen så för jag muspekaren över Stinas kommentar och så kan jag klicka på godkänn. Och då kommer den att visas på sidan. Som du ser så kan jag också välja att jag vill markera den som skräppost eller kasta den i papperskorgen. Ifall det skulle vara så att jag får spamproblem. Men det finns ett rätt så hyfsat spamfilter på WordPress så att det brukar inte vara något stort problem med spamkommentarer. Men om jag nu inte vill behöva hålla på och godkänna studenternas kommentarer, då hittar jag det under inställningar här i bloggen. Och en bit ner så finns diskussion. Här finns lite olika inställningar jag kan välja på. Och det är det här som är standardinställningen, att innan en kommentar visas så måste den som skriver kommentaren ha en tidigare godkänd kommentar. Plockar jag bort den bocken så slipper jag gå in och godkänna kommentarer. Och istället så kan jag välja att jag vill få e-post när någon har skrivit en kommentar så att jag vet om vad som händer i bloggen. Men jag vill göra ytterligare lite inställningar för att göra det lätt att diskutera i bloggen. Och det gör jag under utseende. Och på teman. Och teman är alltså färdiga designer som jag kan lägga på min blogg. Men nu vill jag ha ett tema som tillåter trådade kommentarer. För då kan även studenterna svara på varandras inlägg. Så jag söker efter threaded comments. Och så hittar jag just de teman som tillåter det. Och här finns också mycket att välja på. Det är jätteroligt att hålla på och välja här tycker jag. Och när jag hittar någon som jag tycker ser trevlig ut så klickar jag på förhandsgranska. Och då får jag se hur den skulle se ut på just min blogg. Och det här tycker jag ser bra ut. Så jag kommer att klicka på Activate här uppe. Men skulle jag inte vilja ha den så klickar jag på kryss och går tillbaka. Och det går ju alltså att byta tema jätteofta ifall man skulle vilja det. Det är bara att gå in på utseende teman och välja ett nytt. Och så här ser det ut för studenterna nu på bloggen. Och kommer nu Kalle in här och så ser han att det finns en kommentar till den första uppgiften. Så kan Kalle klicka på den. Och då kan han antingen bara... Nu ska vi låtsas att det är Kalle här istället. Och då kan han antingen bara skriva kommentar som vanligt här. Eller så kan han välja att klicka på Stinas kommentar och svara just till Stina. Och skicka. Och då kommer det att lägga sig så här under Stinas inlägg. Hoppsan så, nu fick visst Kalle besked om att den ska granskas. Vad har jag nu gjort för fel? Jag tror jag glömde att spara förut när jag var inne på inställningarna. Jag går tillbaka till inställningar, diskussion och jag tittar här. Jag glömde spara. Så jag tar och plockar bort den där bocken igen och sen så tar jag och går allra längst ner på sidan och sparar. Det missade jag för sidan var så lång. Så där ja, och nu har jag då en kommentar från Kalle här som jag måste godkänna också. Så, nu är den godkänd. Men nu ska det väl ändå fungera. Nästa gång någon student kommenterar så ska jag slippa godkänna det. Sista grejen var då att jag vill lägga till en kollega som också ska kunna skriva. Och då går jag in på användare och sen så klickar jag på inbjudningar. Och sen så kan jag fylla i namn och e-post till min kollega och... skriva ett meddelande och så bockar jag för att den användaren ska få vara skribent i min blogg. Och då kommer min kollega att få en inbjudan att kunna skriva i bloggen. Och kollegan får alltså då gå till WordPress och skapa sig ett eget konto. Men sen kommer den med som skribent i den här bloggen. Och nästa gång jag vill skriva något i bloggen så kan jag allra enklast gå till bloggen. Scrolla ner en bit och så klicka på logga in. Så kommer jag direkt till panelen där jag kan skriva nya inlägg. Alternativt kan jag gå till wordpress.com och logga in. Och så får jag upp mina bloggar här nere. Och som sagt var, det går att skapa hur många bloggar som helst. Så varför inte göra en för varje kurs? Och det finns fler funktioner att upptäcka på WordPress. Lycka till!